Er. Oj, det här ser ju inte riktigt bra ut. Så kan vi göra. Lite sådär. Så, nu tänker vi inte mer på det. Eller, ja, alltså jag lovar ju såklart att hitta stoppknappen och se till så att vulkanen inte får något utbrott. Bara inte idag. Vi har fått in så himla mycket fin post som vi måste öppna. Men först så kollar vi in dagens filmer. Vi börjar med Fortson. Sen blir det Gecko och Jesse vet bäst. Och vi avslutar med Vilse i Jos. Åh, jag måste gå upp. Är det kojan och har det lite gött? Alltså, jag älskar minisommarlov. Halloj på er alla där hemma! Ja, men tjenare Amadeus, och vilket trevligt sällskap du hade där också bredvid dig. Ja? Fortsätt gärna skicka in såna här filmer på er när ni sitter och tittar på sommarlov, och det gör ni på sommarlovs sajt. Marcus, ja? Kolla vad mycket fina grejer vi har fått in till vårt minisommarlov. Åh, titta här, du kan öppna den. Får jag öppna den direkt? Gör det. Jaha. Denna sida upp står det här. Jaha. Ska vi se här vad vi har för någonting. Nej, men titta. Här har vi ju lite olika skuggor, va? Här har vi vårskuggan, sommarskuggan, höstskuggan och vinterskuggan. Wow, ska jag placera ut det här? Vem var detta ifrån då, Ida? Ja, ska vi se här. Står kanske, här står det på paketet. Från Maja Aresund som bor i Järna. Tack så mycket. Man undrar ju liksom hur många skuggor det finns. Alltså man vet ju verkligen. Ja, eller hur? Åh, spännande. Här också. Vad har du med där då? Vad händer? Ja, kolla in. Här. Du kan ta de här, Marcus. Okej. Okay. Men är det såna här? Det är typ såna här som den här står på. Exakt. Det är sommarlovsbord. Här är ett brev. Hej sommarlov. Jag har gjort Ylvas tårta med hjärtjordgubbar. Det är ju den här. Och de kan ni lägga på de små borden som jag har gjort. Allt passar till minisommarlovslandet. Kram från Frans, 4 år i Malmö. Ja, men lägg den där då. Ja, det gör vi. Här ska vi se. Så. Okej, ska jag lägga ner den? Ja, gör det. Tada! Ja, man blir konstig om man äter den där. Och det är Ylvas supertipstårta. Ja, man blir konstig om man äter lera, tror jag i alla fall. Ja. Eller hur? Som du verkar ha gjort då. Okej, titta här då. Oj, det var en bamse. Oj, det var massa grejer också. Kan du... Jag kan hålla. Ja, du håller. Nu ska vi se här. Oj. Här står det då så här. Hej, jag har gjort sommarlovsplatsen och alla programledare. Och Buster och portalen och en skuggfälla med godis. Okej, här har vi programledarna. Det var väldigt svåra grejer det var i den här. Alltså. Ska vi se här. Här är allihop, va? Och detta är ifrån Eriko i Norrköping. 6 år. Wow. Jag tror det är jag. Ja, där där ser man att det står Alex, där står Marcus. Ja, det är verkligen hela gänget. Ah. Ska vi se vem som gömmer sig här bakom sommarskuggan? Dante. Jaha. Mm. Ja. Ja. Tack. Ja, stort tack. Och där är nog fällan, va? Ja. Hörrni, tack så jättemycket för allting som ni skickar in. Otroligt härligt. Nu kollar vi på Fortson. Gör det! Alltså jag blir yr i huvudet utav alla ledtrådar. Alltså. Förresten, säger du satsumas eller clementiner? Jag tror jag säger både och faktiskt. Ja, det gör nog jag också. Men är ni taggade på att se den nya skuggledtråden? Om vi är. Häng med här. Vi fick den i fredags när Anna Bergendahl var på besök. Kolla in. Det kom en skuggsten! Vilken tur! Vi fick en ledtråd! Här, en skuggledtråd i avsnitt 9 av Sommarskugga nummer 5. Men undrar om den här också är tom då? Ska vi prova? Ja, ja. Vi provar.
var inte tom. Se där ja. Mm. Ja, här i avsnitt 9 av Skuggserien finns den alltså. Mm. Då kan det alltså vara David Sundin som är liksom sommarskuggan. Ja, kanske. Ah. Men vad tror du finns här bakom fuktecknet? Vad kan det vara? Mm. Det skulle kunna vara morötter. Det kan vara ett litet marsvin. Det skulle också kunna vara ett sånt här träd, också ganska litet, bonsai-träd. Mm, bra, kreativa gissningar. Tack. Inte helt mitt i prick, men du ska få gissa igen, för jag har förberett 3 stycken alternativ. Kolla här. Det här gillar jag. Fler försök. Okay. Då ska vi se. Tror du och ni där hemma kanske att det är en Rubiks kub som gömmer sig där? Yes. Eller kan det vara badankor? Eller möjligtvis en verktygslåda. Just det. Då tänker jag lite så här. Verktygslåda där. Det har jag aldrig sett David hålla igen, tror jag, vad jag vet. Mm. Och inte Angelica heller, va? Så det borde inte stå någon där. Badankor. Det känns inte troligt. Rubiks kub däremot. David kanske, han är ju lite sådär klurig, eller hur? Mm. Med sina test och sådär. Och en Rubiks kub är lite klurig, så det kanske skulle passa. Jag har bestämt mig. Rubiks kub står det där. Det är ditt svar alltså? Det är mitt svar. Och ni där hemma, har ni bestämt er? Bra. Då ska vi se här. Då tar vi den. Där har vi Rubiks kuben. Rätt svar är ju badankor. Bra jobbat ni där hemma som gissade rätt. Badankor alltså. Ja, badankor. Ja. Badankor, betyder det liksom att sommarskuggan ska gilla badankor, tror du? Eller? Jag vet inte. Eller att det har att göra med vatten. Vi har ju faktiskt en skuggmisstänkt som bor i vatten. Just det. Daidalos, han bor ju nere i havet. Ja. Just det. Sätter en badankar på honom. Ja, gör det. Okej, den här då. Alltså den här. Det finns faktiskt en utav de skuggmisstänkta som har vatten i sitt namn. Va? Vem? Ja! David! Du hör väl själv? Nej! Sundin! Det är liksom ett smalt vattenområde. Där kom själva vattnet. David Sundin. Smart. Ja. Det är en badankar. Högst misstänkt. Så, men vampyrer och vatten. Ja. Vampyrer, de dricker ju inte ens vatten, de dricker ju blod. Ja, så jag tror att Drak-Olle, han får ingenting här. Nej, fine. Men Dante och Dilan då? Ja, just det. Gillar de att bada, tror du? Kanske. Det är möjligt, men jag tror inte vi kan säga säkert. Nej, så det får inte bli frågetecken. Hopp. Ja, men Marcus, tror du Jekko och Jesse gillar att bada? Alltså jag är helt säker på att de gillar att bada. Alltså. De skulle säkert bada i vad som helst, behöver inte ens vara vatten. Säkert. Men idag ska de inte bada utan kolla bak papper gjort av. Här kommer Jekko och Jesse vet bäst. Mm. Ja, det är nog snarare Jekko och Jesse som är träskallar och inte alfabeta. Mm, eller hur? För de har ju koll. Ja. Post! Går du ner? Ah. Ja! Wow! Marcus! Ja? Kolla på den här! Kolla! Ja, är det sant? Wow! Hur mäktig! Eller hur? Ja, den har ett brev också. Okej. Ska vi se här. Hej! Denna kan ni använda som lockbete för sommarskuggan från Isa 6 år och Lo 5 år. Ah, just det. Cool. Vilket smart tips. Eller hur? Tack så jättemycket. Hörru, jag kommer upp. Ja. Okej. Alltså det är så mycket brev alltså. Men hur mäktig var inte den så här jättelång? Så stor. Okej, titta på den här. Här har vi ju Malin, Angelica, Alex och Ida. Och sen så står det så här, i underjorden, där är Marcus. Det är skönt att jag inte är där nu tycker jag. Mm. Och här har vi en gissning på vem som är sommarskuggan. Nämligen att det skulle kunna vara Dante. Ja, se där ja. Och den här var ifrån Stina.
och Rickard. Coolt. Här har vi en annan riktigt färgsprakande och lite glittrig. Ska vi se, den här är från Selma, 6 år. Och hon tror att Dante är sommarskuggan. Och här ser vi Angelica, Alex, Malin. Och här är ju sommarskuggan. Jag tror kanske att den har fastnat i en skuggfälla. Ja, just det. Här är lite samma tema. Hej sommarlov, jag heter Amalia och är 7 år. Jag tror att det är Dante som är sommarskuggan. Och här är lite såna här fläckar också som hänger ner här. Ser du? Kolla. Ja, Dante verkar misstänkt här. Titta, här är en annan bamsing. Åh, kolla in. Här så ser man att det är Angelica Prick. Och där är sommarskuggan. Och det står att Daedalus är i dräkten. Och här kastas det skuggsläm över en buske. Så Angelica, hon blir helt chockad. Och bara, skuggsläm! Ja. Och den här är från Hanna, 5 år. Från Hanna. Och titta här då. Här är som liksom, som man kallar det här då. Som, du kan få öppna det där fönstret. Titta liksom. Utluckor. Ja, precis. Hej sommarlov. Jag tror att Dante är sommarskuggan. Hälsningar Kerstin, 9 år. Det är ju många som tror att det är Dante. Alltså. Mm, faktiskt. Mm, vad har vi här? Ska du ta den? Ja. Louis tror att sommarskuggan är David Sundin. Där har vi en bild på David där också. Se. Åh, den där var riktigt fräck faktiskt. Just. Att det var som en mask. Mm. Coolt. Och här är från Agnes, 6 år. Den är också David. Mm. Det är så mäktigt med all post som kommer in. Alltså. Ja. För att ta i med hårdhandskarna. Håll i den här. Ja, okej. Okay. Vänta chefen, det finns skuggsläm där borta. Var försiktig! Nej, vad är det här? Nej! Skuggsläm! Vad är det här för någonting? Öppnas i slutet av programmet. Kan det verkligen vara så himla noga? Men, oj, aj! Nej, inte mig! Inte mig heller. Skuggsläm? Ja, men det var ju det här jag sa till dig, chefen. Sa och sa? Jag kan väl inte hålla reda på allt du säger? Du babblar ju på som pappa. Lyssna på mig nu. Stå still! Vadå stå still? Shh, vulkanen. Matrix! Aj. Jag sa ju åt dig att inte trampa i skuggsläm. Nu har du startat vulkanen, Aron. Ja, det var ju du som hittade på det här. Nej, men det var ju jag som hittade på det här, Aron. Sommarskuggan! Du behöver inte stämma mig. Här, du kan få min lampa. Eller du kan få min basket. Eller du kan lite godis kanske. Ja, det kan du göra. Din skuggpajas, nu lyssnar du på mig. Jag är faktiskt chef. Tack så jättemycket för all post som ni har skickat in. Men nu är det dags för vilsejuice. Ja, den där skuggnumren var ju verkligen otäck. Men hörni, jag håller på och gör en skuggfälla. Det är nämligen så att vi har fått ett brev här med riktigt bra instruktioner. Ska vi se, ska jag bara kasta några extra här bakom. Så, på brevet står det så här. Hej sommarlov, jag har gjort en skuggfälla. Instruktioner. Lägg ut tejp och godis och när sommarskuggan kommer så fastnar den i tejpen från Noah, 4 år. Ja, och här ser ni godis i en lång rad här bakom mig. Och här har jag tejp. Så ska jag lägga ut lite mer godis och sen ska jag börja tejpa. Sådär. Ska vi se här. Ja, bra. Riktigt mycket tejp ska det vara. Det måste ju fastna ordentligt. Så att när skuggan kommer så kommer den aldrig loss igen. Så. Sådär.
där. Åh, titta. Åh, nu ska det fastna. Det här ska bli roligt. Ta den lite över och under. Åh, så ska vi se. Och så tar vi lite här. Oj då, det blir bra. Det lagar vi. Så, vi gör en liten knut sådär. Det blir jättebra. Så. Så tar vi lite här på trappan, tänker jag. Nämen, det är godis här på marken. Vad skumt. På en söndag. Lördagsgodis ska det ju, inte söndagsgodis. Och på marken skräpa ner. Ja, men kolla på den här. Det är ju en dödskalle. Nej, du får gå och gömma dig här i fickan. Inget godis på en söndag. Nej, men här är ju mer. Någon som har hål i godisburken. Men slarvigt, tycker jag. Oerhört slarvigt. Nej, men här är ju inte klokt. Det här är på riktigt inte klokt. Vem är det som har hål i godisburken? Det är helt otroligt. Det... Haha! Vad är det som händer? Men! Hallå! Hallå! Men, hjälp! Men Markus, det var ju min skuggfälla! Var du tvungen att gå in i den? Men varför sitter jag fast i den om det var en skuggfälla? Ja, det är bara tejp. Du kan väl trassla loss det eller någonting. Ja, nu får jag göra om allt. Alltså, ju mer jag trasslar, ju mer jag fastnar. Men det känner kan du jag inte, jag vet inte. Kan du inte bara liksom dra hjälp lite mig bara, extra? Ida. Eller... Sommarskuggan! Markus, jag kommer... Nej, jag kan inte gå här! Jag kommer... Men skynda dig! Jag skyndar mig! Nej! Sommarskugga! Inte igen, nej! Åh, typiskt! Ida, skynda dig! Ida! Ida! Markus, jag sprang verkligen så fort jag kunde. Yeah, right. Var det verkligen så fort du kunde det där? Tyckte du sölade lite? Oj. Ja, det var ju en ganska bra fälla i alla fall. Ja, det var jättebra. Då har jag... Förlåt för att det blev lite dumt. Det är lugnt, men nu har jag blivit skuggslämmad igen. Ja, oj. Ja, men... ja förlåt. Ja, det går nog att tvätta bort. Ja. Men annars har det varit en ganska bra dag, tycker jag. Ja, toppen dag. Ha det så bra, hörni. Hej då! Nu ska vi se. Nu ska vi se.